Nu ska här bli skärpning en stund mellan julgröt och julklappar. För nu är imperativet tänk till tusen. Välkomna tillbaka till Tänk till tusen. Det är programmet där vi visar ett suveränt förakt för sådana tekniska hjälpmedel som fickräknare och ordbehandlare. Tänkare till tusen gör det i hjärnan. Och en som har tänkt ganska bra och ganska fort. Fyra omgångar har du vunnit, Kjell Folkesson. Ja. Hur bär det åt? Jag har väl haft tur så långt. Är det medfött också? Svårt att säga. Och lite träning? Kanske. Vi har berättat förut att du är en ivrig korsordslösare. Det har kanske bidragit, ja. Och du sysslar en del med siffror i ditt dagliga arbete. Ja. Du kommer väl förberedd. Utmaning idag, Thomas Wallin. Siffror, bokstäver. Ja, jag säljer siffror och bokstäver kan man säga. Mm. Hoppas du inte har sålt ut allting. Några ska finnas kvar. Mm. På plats är också vår sifferdomare Gunnar Myrsanek med sin slumptalsgenerator och sina röda sifferkort. Och på plats är också Irene Gyrki med sina tummade ordböcker och ordlistor och sina två nya bisittare, ni som ska tävla i kommande omgångar. Reglerna för den här tävlingen är ganska enkla. Man lär sig dem bäst genom att följa tävlingen. Varsågod och dra siffror. Vi låter Thomas börja. Två. Två. Ett. Tre. Tre. Två. Fem. Två. Fem. Sex. 25. Och nio. Det tresiffriga talet är 154. Plus, minus, gånger och delat med. Vad har du kommit fram till, Thomas? 152 kommer jag fram till. 152. Vi ska ge Kjell en chans att klå det. 154. 154 och då blir det Kjell som svarar. Jag har 6 gånger 25. 6 gånger 25 och det fick du till? 150. Minus 5. Minus 7. Förlåt, 7 har jag ingen, men minus 5. Undrar om jag har gjort fel här. Minus 5 minus 2 trodde jag att jag hade. Nej, minus 5 plus 9 naturligtvis. Minus 5 plus 9. Jag ber om ursäkt. 154. Gunnar, en elegant lösning. Stämmer bra. Ger 7 poäng. Och regerande mästaren tar ledningen när vi går över till en bokstavsomgång och vi låter Kjell dra först, vokal eller konsonant? Vokal. Vokalen blir A. Konsonant. L. Konsonant. D. Konsonant. C. Vokal. I. Konsonant. R. Vokal. E. Konsonant. M. Konsonant. M. 45 sekunder, mina herrar.
45 sekunder har gått till enda Kjell. Sju. Sju bokstäver. Och Thomas? Sex. Du har sålt för mycket bokstäver. Yes, yes. Och vad säger Kjell? Ja, det var ett dilemma ett tag, men det fick det bli också. Ja, jag trodde nästan att mästaren skulle komma fram till ordet dilemma, och det gjorde han också. Vi är helt godkänt. Irene, vi godkänner utan vidare. Ja. Ja. Och du lägger ytterligare sju poäng till den sju poäng. Vi ska ta en bokstavsomgång till. Thomas, varsågod. Vokal. Vokalen blir I. Konsonant. Konsonanten blir M. Vokal. A. Konsonant. G. Konsonant. R. Konsonant. T. Vokal. E. Konsonant. En till. Konsonant. R. R. Ja, förlåt. Det går fort som ett 400 meters lopp det här, Thomas. Ja, grinar. Vänta, du ska säga antalet bokstäver. Det går händelserna i förväg. Sex bokstäver. Sex. Det räcker. Och grinar. Grinar. Grinar vi illa åt dig, Irene? Nej, det gör vi inte. Tvärtom. Mm. Det godkänner vi också. Mm. Då har Thomas tagit 6 poäng och reducerat Kjells försprång. Vi ska ge oss på de motspänstiga siffrorna igen. Och Kjell drar från Gunnars 4 rader. Tredje. Fjärde. Första. Tredje. Andra. Första. 10. 75, 1, 100, 4 och 8. Det tresiffriga talet är 377. Kjell. Jag går bet på det. Thomas, en jättechans. Ja, jag vet inte hur det gick till, men 377 har jag. Mm. 400 minus 10. Vänta, hur kommer du fram till 400, min vän? 100 gånger 4. Så ska det låta. Förlåt. 100 gånger 4, 400. 390. Minus 8 är 382. Nu hann inte jag med det. Efter 400, du. Minus 10. Minus 10. 390. Och? Minus 8. 382. Minus 4 är 378. Fyran har du redan tagit en gång. Ja, där la jag med. Mm. Då. Då sprack det. Då sprack det. Ja, jag förstod att det var något skokande. Men det var ska vi be oss ut i publiken och höra hur det står till med matematikkunskap. Men jag varsågod. 4 plus 1 gånger 75. 4 plus 1. Gånger 75. Och det fick du till? Plus 10. Vad fick du 5 gånger 75 till? Det blir 375. Plus 10.
minus 8. Kammare 0, Thomas. Ja, mycket förnöjligt. Tyvärr. Det där, mycket förnöjligt. Bokstäver igen. Konsonant. Konsonant. F. Vokal. Så, förlåt. Konsonant. T. Konsonant. S. Vokal. A. Konsonant. D. Konsonant. S. Konsonant. S. Vokal. Och vokal. Varsågoda. Thomas. Fem bokstäver. Fem och Kjell. Jag har fått sex faktiskt. Fått sex, då blir det du som svarar. Satsad. Satsad. Irene? Ja, du satsade ordentligt även den här gången, så det tycks inte få det på fall den här gången heller. Mm. Den duktiga publiken, något ord på sju bokstäver. Åtta bokstäver. Det är nio, alla skakar på huvudet. Vi hinner med faktiskt en omgång till. Och det blir en bokstavsomgång till. Vokal, ja förlåt. Ja, du kan få börja. Ja. Varsågod. Konsonant. R. Vokal. E-R. Och vokalen A. E-R-A. Konsonant. M. Vokal. U. Konsonant. L. Konsonant. N. Konsonant. S och en vokal. Vokal. E. Kjell svarar först. Jag har fått sju. Sju? Sju. Ja, ja. Nu är du, Thomas. Fem friska har jag. Fem friska, men det räcker inte. Sju bokstäver mer än sju. Fem friska. Varsågod. Mulnare. Mulnare. Alltså komparativ av adjektivet mule. Är det ett ord som du går och slänger omkring dig rent till vardags? Att det är mulnare idag än igår? Nej, dessutom är jag aldrig mulen och det är inget mulet väder. Och Kjell tycks inte mulna heller. Men vi godkänner det. Ja. Sju poäng och Kjell har kommit upp i 27 poäng. Och jag. Thomas har fått hedervärda 6 poäng. Och kommer att förbättra sina språkliga och matematiska kunskaper med hjälp av en bok och några spel. Gå nu hem och spela. Och nu, spänningen återstår. Vem är det som ska vräka Kjell från regerande tronen? Ja, vi får hoppas på att det blir en kvinna, Kjell. Anne Pettersson, du och siffror hör ihop, har jag fått höra. Ja, jag jobbar på ett finansieringsföretag, men det är mest datorer. Tänk dig tusen är programmet som klarar sig utan datorer. Programmet med hjärnkraft. Vi ses igen. Mera hjärngymping blir det nu på juldagen klockan 18:45.